Thank you for coming from so many faraway places. Tack för att ni kommer från så många platser långt borta. Although Europe is kind of like a different state. Även om nu Europa är som bara en stat i USA. But I appreciate all the journeys to get you here. Men jag uppskattar verkligen alla resor som jag har gjort för att komma hit. I also want to say thank you to Aki and to Bertil for the price that they paid to put this on. Och jag vill också tacka Aki och Bertil för det här priset som de har betalat för att liksom få till det här. This material is not always popular. Det här materialet är inte alltid så populärt. If I did a regular end time conference, Om jag hade gjort en vanlig konferens om ändens tid, and I came and talked about how terrible the future would be, och om jag hade kommit och talat om hur fruktansvärd framtiden kommer att vara, we could have thousands of people så kunde here. vi ha tusentals människor här. How many of you are pastors or leaders in your ministry? Hur många av er är pastorer eller ledare i där ni är med? Wonderful. Thank you for coming. Tack för att ni kom. I'm going to start a little bit complicated. Jag ska börja lite komplicerat. Then I'll slow down. Sen ska jag liksom sakta ner farten lite. I will take the markers. Thank you, thank you. Most of us have heard of 3 different views of the end times. De flesta av oss har hört om 3 olika sätt att se på ändens tid. And they usually have to do with when does the rapture happen? Och de har för det mesta att göra med när uppryckandet ska ske. Does it happen before 7 years of hell on earth? Kommer det att hända före 7 år av helvetet på jorden? Does it happen halfway through 7 years of hell Eller on kommer det earth? hända mitt i de här 7 åren om helvetet på jorden? Or is there no rapture and we just live through the 7 years? Eller är det inget uppryckande och så ska vi genomlida de här 7 åren? Most of the time when somebody says they believe differently, Och för det mesta när någon säger att de tänker annorlunda, tror annorlunda, we automatically think of one of those 3 så categories. tänker vi för det mesta på en av de 3 kategorierna. These are referred to De refereras till as pre, som pre, mid, före eller mitt and post. och post. Pre, mid, or post. Antingen före, mitt i eller efter. And it's usually pre-tribulation, Före uppryckande, mid-tribulation, eller före vedermödan, eller mitt i vedermödan, or post-tribulation, eller efter vedermödan. which has to do with the position of the rapture. Och det har alltså att göra med när uppryckandet kommer att ske. Are you following so far? Förstår ni så långt? Okay. The thing about these 3 views Det som har att göra med de här 3 sättet att se på det hela, is that they actually fall in one category det är att de egentligen faller under samma kategori, en kategori, called futurism, som kallas futurism, which is one view of the end times. som är en syn på ändens tid. You're not hearing 3 major views. Vi hör alltså inte 3 större olika vyer på det här. You're hearing 3 categories of futurism. Ni hör egentligen 3 kategorier av den här futurismen. And futurism in the Protestant church Och det futurismen i den protestantiska församlingen makes up about 80% of Christianity. är ungefär 80% av kristenheten. And we just argue over the details Och vi argumenterar egentligen över detaljerna inom dem. because nobody told us there were other options. För ingen har berättat att det fanns andra möjligheter. For the last 100 years, För de sista 100 åren Bible schools and seminaries så har bibelskolor och undervisningsställen
have generally not presented the other views. Så har man för det mesta inte presenterat de andra sätten att se på det hela. Futurismen could be explained this way. skulle kunna förklaras på det här sättet. You could take the book of Revelation Du kan titta på Uppenbarelseboken and divide it och dela upp den into chapter 1 through 3 med först då kapitel 1-3 and 4 through 22. och sen 4-22. And this section, 4 through 22, Och den här delen då, 4-22, is thrown into the future. det kastar man liksom in i framtiden. That's why it's called futurism. Det är därför det kallas en slags framtidssyn på det hela, futurism. So Revelation 4 verse 1, Så Uppenbarelseboken 4-22, John hears the voice say, "Come up here." så hör Johannes rösten som säger, kom upp här. And so the futurism teachers Så den här futuristiska undervisningen, say that John was picked up out of time så säger de då att Johannes, han blev liksom upplockad utanför tiden and he saw things that were thousands of years in the future, och såg saker som låg tusentals år framåt about the end of human history. om mänsklighetens slut. This is one way to read the book of Revelation. Det är ett sätt att läsa Uppenbarelseboken. There's another major category Men så finns det en annan stor kategori called historicism. som heter historicism. In this understanding, Och när man tittar på hur man förstår det här, they take chapter 4 to 22 så tar de kapitel 4-22 and they put it on top of human history. så lägger de det ovanpå den mänskliga historien. We'll say from 30 AD Som från 30 före Kristus until today. tills idag. So when a historicist reads the book of Revelation, Så när en som tillhör den här synen, historicismen, läser Uppenbarelseboken, they don't throw the whole book into the future, så kastar de liksom inte hela boken in i framtiden. but they take chapter 4 to 22 Men de tar kapitel 4-22, and they put it over top of human history. men de lägger det liksom över hela den mänskliga historien. So a historicist, En som tillhör den här synen they might look at human history kanske tittar då på mänsklighetens historia and say, who could the beast be? och säger så här, vem skulle den här odjuret kunna vara? And depending on when they're asking the question, Och då beroende på när de ställer den här frågan, they could say, it's Napoleon, då kan de säga då, nej men det var ju Napoleon, or it's Hitler, nej men det är ju Hitler, or they could say it's Gorbachev, eller Gorbachev, or Donald Trump. eller Donald Trump. So the historicist Så den som tillhör den här synen constantly is changing ändrar sig hela tiden and rewriting their books. och skriver om sina böcker. And the books become very funny over time. Och böckerna blir lite roliga med tidperspektiv. But sometimes they can make a good argument about something. Men ibland så kan de liksom ha en bra diskussion kring något. Now there's a third major category Men så finns det en tredje stor kategori called idealism. som kallas idealismen. This is the allegorical view. Det är den där man tänker sig att det hela är en allegori. That we read the book of Revelation När vi läser Uppenbarelseboken like we're reading the Chronicles of Narnia som om vi läste Narnia or Lord of the Rings. eller Sagan om ringen. That say the beast Då säger vi att odjuret isn't just a person, är kanske inte just en person,
But it's a political system Men det är ett politiskt system. that any government can go off track Så att varje regering skulle liksom kunna tappa riktningen and become beast-like. och skulle kunna bli odjurslik. Or I as an individual Eller jag som person could become beast-like. skulle också kunna bli lik ett odjur. So it's a very spiritual interpretation. Så det är en väldigt andlig tolkning. The idealist does not look for specific fulfillment. Den som har den här synen, idealismen, han letar inte efter specifika uppfyllelser av det här. They don't read the book of Revelation as prediction. De läser inte uppenbarelseboken som att det är en förutsägelse. But when they understand the prophetic, Men när de förstår det profetiska they read the book as filled with symbols. så läser de liksom uppenbarelseboken som om den var full av symboler. That can have a very practical application. Och då kan de få en praktisk tillämpning. This is a very pastoral way to read Revelation. Det här är en väldigt pastorslik sätt att läsa uppenbarelseboken. You might have a futurist Du kan ha en futurist who loves to read all of the novels and see the movies. som älskar att liksom läsa en massa romaner och se filmerna. And they get themselves all stressed out. Och så blir de alldeles stressade. And you might have a historicist Så har du den här historicisten, who's always paying close attention to world events som alltid liksom kollar på vad som händer, världshändelser, and trying to interpret them. och försöker tolka dem. But the idealist pastor Men den här idealismens pastor is going to try to read Revelation to his congregation försöker liksom läsa uppenbarelseboken till sin församling in a very practical way på ett praktiskt sätt. and say, let's not be beasts. Låt oss inte vara odjur. Let's treat each other well. Låt oss behandla varandra väl. Let's not get filled with fear. Låt oss inte bli fyllda av fruktan. So it can be very pastoral in nature. Så det skulle kunna vara väldigt pastoralt, kan man säga, i sin natur. Now we have probably heard people mix these groups. Och vi har antagligen hört människor som liksom mixar de här olika grupperna. More than we realize. Mer än vad vi inser. So now as you start to listen to people in the future, Så nu när vi börjar lyssna på människor i framtiden, you'll start to pick up on this. så börjar det liksom, då börjar vi plocka upp det här. Now Från och med nu. there's a fourth category Det finns en fjärde kategori called preterist. som heter preterismen. And what that means Och vad det betyder? is that certain things have happened in the past. Och det betyder att vissa saker har hänt i det förflutna. Now, how many of you believe that Jesus is the Son of God? Hur många av er tror att Jesus är Guds son? Don't make me do an altar call. Låt mig inte nu bara kalla fram ett altare här, frälsningsinbjudan. And we just had Christmas. Vi har just haft jul. And we know that baby Jesus fulfills certain prophecies. Vi vet det att bebis Jesus här, han uppfyllde vissa profetior. And if you believe that, Och om du tror detta, then you are a partial preterist. då är du delvis en preterist. Because you believe that certain prophecies have been fulfilled by Jesus. För du tror att vissa profetier har blivit uppfyllda av Jesus. Every Christian is a partial preterist. Varje kristen är delvis en preterist. Because it's to believe that he's fulfilled certain prophecies. För det är att man tror att han har uppfyllt vissa profetior. The challenge is, how far do we take that? Utmaningen är, hur långt drar vi det här? Now there are some extremists Det finns de som är extrema, who believe that Jesus has fulfilled every prophecy in the Bible. som tror att Jesus har uppfyllt varenda profetia i hela Bibeln. And it's a very tiny fringe group. Det är en liten minigrupp på utkanten. They don't believe Jesus is coming back. De tror inte Jesus kommer tillbaka. They don't believe in anything in our future. De tror inte på någonting om vår framtid. So if they're at one extreme, De är på en extrem.
And we believe that Jesus came and fulfilled some prophecy. Vi tror att Jesus kom och uppfyllde vissa profetior. There's a big scale in between these two. Så är det en stor skala däremellan. And we have to determine what we believe he did. Vi måste bestämma oss och vad det egentligen han gjorde. What has already been accomplished Vad har redan blivit uppfyllt? and what remains to be Och accomplished. vad är det som kvarstår för att bli uppfyllt? Does that make sense? Förstår ni? For the futurist, För den som är futurist we live in a it's called a prophetic pause. så lever vi i, så att säga, i den profetiska pausen. The concept goes like this. Så här tänker man. Jesus came for the Jewish people. Jesus kom för det judiska folket. They did not respond in faith. De gensvarade inte i tro. So he turned to the Gentile Så då people, vände han sig till hedningarna. or what futurists would call Plan B. Och det skulle då futuristerna säga att det var plan B. And he has focused on Plan B for 2,000 years. Och då har han fokuserat på plan B i 2000 år. And at some point, Och vid någon punkt he will rapture us out of the way. så kommer han liksom ta upp oss ut ur vägen. And he'll get back to Plan A. Så kommer han att komma tillbaka till plan A. So we'll be off the planet. Så vi kommer inte vara med på jorden, planeten. He'll set up a temple in Jerusalem again. Så kommer han sätta upp ett tempel i Jerusalem igen. He'll reestablish the old covenant system. Så kommer han återetablera det gamla förbundets system. Animal sacrifice and all. Med djuroffer och allt. And he'll focus on the Jewish people Och så kommer han att fokusera på det judiska folket for roughly 1,000 years. för ungefär 1000 år. Then there will be a final battle. Sen kommer det vara ett stort slag. Then he'll finally get rid of the devil once Och and for så all. till slut kommer han då göra sig av med djävulen en gång för alla. Then Plan A will join Plan B for eternity. Och sen kommer då plan A sammanfogas med plan B i evighet. I know that was a little complicated. Jag vet att det var lite komplicerat. But that is a classic futurist understanding. Men det är ett klassiskt futuristiskt förståelse. So a futurist has a lot in the future. Alltså. A lot of activity in the future. Ja, så den som är futurist, den tänker sig en stor aktivitet i framtiden. A historicist only has some activity in the future. Och en som är historicist, han tänker sig bara en viss aktivitet i framtiden. Because they see part of Revelation has happened in history. För de ser att en del av då Uppenbarelseboken har ju redan hänt i historien. And a preterist will have the least amount of activity in the future. Och preteristen kommer att ha mindre aktivitet, minsta aktiviteten i framtiden. Or another way to say that Eller ett annat sätt att säga detta på. is that it'll have the least negative future. Kommer att ha den minst negativa framtiden. Because what a preterist focuses on För det som en preterist fokuserar på is the growing of the kingdom. är att riket ska växa. Now, are we mostly spirit-filled believers here? Är vi för det mesta här andefyllda kristna här? Nobody was offended by Karen's prophecy, right? Det var ingen som tog illa upp av Karens profetia här. We're spirit-filled believers. We're good with this, yes? Ja, vi är andefyllda troende. So if you're spirit-filled believers, then we also are focused on the kingdom, yes? För att om vi är andefyllda troende, då fokuserar vi på riket, på Guds rike. Yes? A couple of you? Ja. So seek first the kingdom. Sök först riket, Guds rike. So is the kingdom is supposed to be our priority, yes? Så Guds rike är vår prioritet, eller hur? What happens in the futurism system, Vad som händer i det futuristiska systemet, and this may be challenging the first time you hear it, det kanske är lite utmanande första gången du hör det. but let the thought settle in your mind. Men låt den här tanken landa i ditt sinne.
It's impossible to be a futurist and be a spirit-filled believer. Det är omöjligt att vara futurist och en andefylld troende. I'll explain why, Jag ska förklara varför. but they are incompatible. För de är oförenliga. The foundation of futurism Grunden för futurismen is a theology called dispensationalism. är en teologi som kallas dispensationalismen. Ja, ursäkta. It's not easy to be my translator. Doing great. In that system, you have 7 time periods. Och i det systemet så har du 7-årsperioder. The first time period is the Garden of Eden before the fall. Den första perioden handlar om Edens lustgård före fallet. And we won't go through all of them, Vi kommer inte gå igenom alla dem. but dispensationalism breaks human history into 7 major time periods. Men den här läran delar upp historien in i 7 större perioder. So you have the Garden of Eden, Så du har Edens lustgård, you have from the fall until the flood, du har fallet fram till syndafloden, you have from the flood to Abraham, så har du från floden till Abraham, from Abraham to Moses. Abraham till Mose, Moses is the old covenant. Mose, det gamla förbundet, You have that until Jesus. så har du det hela vägen fram till Jesus. And then when you get to Jesus, it gets a little complicated. Men när du kommer till Jesus då blir det lite komplicerat. I explained a minute ago what happens with plan A and plan B. Jag förklarade för en minut sedan här vad som hände med plan 1 och plan B. So Jesus comes and offers plan A, För då kommer Jesus och erbjuder plan A and it gets rejected. och så blir han bortstött. So he goes with plan B, Så då vänder han sig mot plan B. and plan B is called the church. Och plan B kallas då kyrkan eller församlingen. That's us, Det är vi. the second class citizens. Andra klassens medborgare. And he goes with us in the meantime, Och då håller han på med oss under tiden. and he takes the kingdom back to heaven. Så tar han med sig riket tillbaka till himlen. And when we're raptured out of the way, Och när vi då har försvunnit i uppryckandet ut ur vägen. that's when the 7th age, called the kingdom age, will come to earth. Och det är då den här 7:e tidsåldern kommer. Och kommer till jorden. So you're currently living in a no kingdom age. Så då lever man alltså i en tid som inte innebär Guds rike här. You're living in the 6th age in this system. Man lever i den 6:e tidsåldern i det här systemet. Called the age of grace or the age of the church. Det kallas nådens tid eller församlingens tid. So anything that talks about kingdom, Allt som talar om Guds rike, you can just cross that out. det kan du liksom stryka över. Like the book of Matthew Som Matteus and a lot of other things. och en massa annat. But if it has to do with the kingdom, it doesn't apply to you. För att om det har med riket att göra så är det ju inte applicerbart på dig. You can't even seek first the kingdom. Du kan inte ens söka Guds rike först. That's a problem. Det är lite problem här. This is why normal dispensationalists Att det är därför de här vanliga så här dispensationalister usually don't believe in the supernatural for today. vanligtvis inte tror på det övernaturliga för idag. They'll say we're in the church age De säger att vi är i församlingens tid. and we need to get as many people saved Vi behöver få så många människor frälsta before the rapture. innan uppryckandet. So you have this message of Christianity. Du har det här budskapet om kristendomen. We're in the church age with no supernatural. Vi är in i kyrkans tid, församlingens tid utan övernaturligt. And our goal is to get people to pray a prayer
Och vårt mål är att få människor att be en bön so that they don't miss the rapture. så att de inte missar uppryckandet. Then there's this option of Christianity Sen är det här alternativet that says the kingdom is available now. som säger att Guds rike är tillgängligt nu. The king brought it and established it. Kungen, han förde ner det och han etablerade det. We are ambassadors of it. Vi är ambassadörer i riket. The kingdom is growing like a tiny mustard seed into a great big tree. Och riket växer som ett litet senapsfrö till ett stort träd. The kingdom is growing like a little bit of yeast through a whole bunch of dough. Och riket växer som lite jäst genom en stor deg. That the growing of the kingdom is progressive. Att det här rikets växande, det är progressivt. The kingdom is not going to show up all at once, Det kommer inte komma helt och hållet med en gång. but it started and it's growing. Men det har börjat och det växer. We're not just trying to get them to pray a prayer. Vi försöker inte bara få dem att be en bön. We're trying to transform the planet. Vi håller på att transformera hela planeten. We're ambassadors from another world. Vi är ambassadörer från en annan värld. We're citizens of heaven Vi är medborgare i himlen. as well as our natural country. Precis som att vi är medborgare här också. So we have two options in front of us. Vi har två möjligheter framför oss. And to try to be a kingdom growing supernatural believer, För att kunna vara en Guds rikes växande, övernaturligt troende, kristen, inside of the church age, inom den här församlingens tid, eller kyrkotiden som de pratar om här. those two are incompatible. De två, de är oförenliga. Some of you feeling this challenge? Känner ni den här utmaningen? Some of us, we've grown up in this system, Några av oss, vi har växt upp i det här systemet. and we started to get a little taste of kingdom understanding. Och vi börjar få en lite smak av den här förståelsen av Guds rike. And maybe we love to pray for the sick, Kanske vi älskar att be från sjuka, or prophesy, eller profetera, or do other kingdom advancing things. eller göra andra saker som verkligen får riket att gå framåt. But it kind of seems in conflict for us. Men det verkar vara lite i konflikt för oss. And it is, because Och over det är here, det, för att här borta the kingdom is not available to you. så är ju inte riket tillgängligt för oss. So that's a lot of information. Massa information. And I said that we would start heavy for a few minutes. Jag sa det att vi skulle börja lite tungt här. So now we'll step back from this. Nu ska vi bara ta ett steg tillbaka från det här. I just wanted to give you some really big pieces, Jag ville bara ge några riktigt stora bitar. because if you came with the thought, Om du kommer med den här tanken Jonathan has a different view of the end times, att Jonathan han har en liten annan syn på hur ändens tid är. and you're only aware of these three versions, Och du bara känner till de här 3 versionerna. you're trying to figure out where to put me. Då försöker du liksom förstå var i det här finns han. And of these three versions, Och de här 3 versionerna, if I call my book Raptureless, om jag kallar min bok utan uppryckande, I end up being post-tribulation. så blir jag ju en vedermödan person. But that's not where we're going this Men week. det är inte det vi håller på med här nu. It's not important to remember all the terminology, Det är inte så viktigt att komma ihåg all terminologi. but I hope this is helpful to know that there's a lot of views out there. Men jag hoppas att ni ser det som en hjälp att förstå att det finns en massa olika syn på den här saken. In the Protestant church, I den protestantiska kyrkan, in the last 100 years, på de sista 100 åren, these three views så de har de där 3
sätten att se på det, are hardly mentioned. de har man nästan inte nämnt. So when pastors go to seminary or Bible school, those three aren't even taught. Så när en pastor går på och lär sig då sin utbildning, så undervisar man inte ens om de tre sätten att se på det. Futurism and dispensationalism has become dominant. Futurismen och den här dispensationalismen har blivit dominant. And I can tell you exactly how that happened. Och jag kan berätta precis hur det hände. Because it wasn't dominant for the first 1800 years of Christianity. För det var nämligen inte det som dominerade de första 1800 åren av kristendomen. In the early 1900s, I början på 1900-talet there was a famous Bible that was published, så var det en känd bibel som publicerades named the Schofield Reference Bible. som hette The Schofield referensbibeln. It was the first Bible to put commentary notes at the bottom of the page. Det var den första bibeln som liksom satte kommentarer längst ner på bibelsidorna. Before that, you would have your Bible Före det så hade du din bibel and a shelf of commentary. och så hade du en hel hylla med kommentarer bredvid. But this was the first one to put the commentary inside your Bible. Men det här var den första där man la i kommentarerna i bibeln. So in the early 1900s, Så i början på 1900-talet a whole generation of seminary students så var det en hel generation av de som gick och lärde sig till pastorer. rushed out and got this Bible. Så kastade de sig ut och fick tag på den här bibeln. And it included this information in its notes. Och den innehöll då information om futurismen i sina det här som stod längst ner på sidorna. Now originally it was anti-Holy Spirit. Och från början så var det mot den helige Ande. So the chapters on 1 Corinthians 12 and 14 Så kapitlerna första Korinthierbrevet 12 och 14 included the belief that the Holy Spirit didn't operate like that today. Stod det längst ner då att den helige Ande höll inte på just så här idag. But the early Pentecostals pushed against that, Men de tidiga pingstvännerna, de vände sig mot detta. and the publisher pulled the commentary out of those chapters Och då så tog den som publicerade böckerna ut de här kommentarerna ur de här böckerna. and then the Pentecostals were happy. Och då var ju de glada, pingstvännerna. And then they all went and bought that version of the Bible. Och så gick de också och köpte den versionen av Bibeln. And from there they swallowed all of the other hooks. Och då så svalde de alla de andra krokarna också. This is why there are Pentecostals who are also dispensationalists. Och därför så finns det alltså pingstvänner som också är dispensationalister. See, that Bible should have only been for people who are anti-Holy Spirit. För den här Bibeln skulle ju egentligen vara för bara de som var emot den helige Ande. That Bible doesn't make any sense for us. Den Bibeln, den säger oss ingenting. But it made it into the root system of the Assemblies of God. Men den fick en väg in i pingströrelsens rötter. And the Foursquare denomination. Och Foursquare kyrkan. And many other traditional Pentecostal denominations. Och många andra traditionella pingstvänners. And so now there's this confused blending of the systems. Så nu har vi den här förvirrade blandningen av system. So this is the confusion that we are up against. Det är den här förvirringen som vi kämpar mot. The things that we have to unravel to understand. Det här som vi måste liksom klä av och se på för att förstå. Everybody take a deep breath. Ta ett djupt andetag. It's going to be okay. Det kommer bli bra. Okej. Now we're going to take everything that I've said so far, Vi kommer ta allt som jag har sagt hittills. and we're going to set it to the side for now. Vi bara lämnar det lite åt sidan här. Just nu. I'm going to go a totally different direction for a little while. Jag kommer gå i en helt annan riktning för en liten stund. And you may be asking yourself for the next hour, Och du kanske kommer undra nästa timma här.
are we still talking about eschatology? Pratar vi fortfarande om eskatologi, läran om den sista tiden? The answer is yes, Och svaret är ja. but you might not see it clearly right away. Men du kanske inte ser det så klart omedelbart. So I'm telling you, I'm not crazy. Så jag bara berättar det, att jag har inte blivit tokig. So you don't have to wonder. Ni behöver inte undra. Maybe a little crazy. Kanske lite tokig. When we think of the Bible, När vi tänker på Bibeln we typically think of a book så tänker vi på en bok made up of 66 books som är gjord av 66 böcker. and 2 testaments, Old and New. Och vi tänker på 2 testamenten, det gamla och det nya. And that's all true, Och det är sant. but it still leaves us Men det lämnar oss fortfarande with some missing pieces med en del saknade bitar that would really help us understand the bigger picture. som skulle hjälpa oss att förstå det större bilden. If somebody asked me to explain the Bible in one sentence, Om någon skulle be mig förklara Bibeln i en mening, I would say då skulle jag säga that it is the written record så är det den skrivna berättelsen of God's covenant journey with mankind. av Guds förbundsresa med mänskligheten. The written record Den skrivna berättelsen om of God's covenant journey with mankind. Guds förbundsresa med mänskligheten. In my studies working on my doctorate degree, När jag har studerat för att få en doktorsgrad my main focus was on covenant. så var mitt speciella fokus på förbund. And covenant explains eschatology very cleanly. Och förbund förklarar eskatologin väldigt tydligt och rent. So we're going to start with some understanding of ancient covenants first. Så vi ska börja med att gå igenom lite om gamla förbund. And then this will bring us back to the eschatology. Och då kommer vi tillbaka till det här eskatologi, läran om framtiden. All right. The Bible is not just one big book, Bibeln är inte bara en stor bok. and it's not just 66 books, Och det är inte bara 66 böcker. but there's another way to read it through covenant eyes. Och det finns ett annat sätt att läsa det, och det är läsa det genom förbundsögonen. Reading it from this perspective Att läsa det från det här perspektivet, divides the Bible into 5 major covenants. då kommer vi att dela in Bibeln i 5 större förbund. You may want to write these down. Vi kanske vill skriva ner dem här. The first is the covenant between God and Noah. Det första är förbundet mellan Gud och Noa. The second is between God and Abraham. Och det andra är mellan Gud och Abraham. The third is God and Moses. Och det tredje är Gud och Mose. The fourth is God and David. Och det fjärde är Gud och David. And the fifth is God the Father and God the Son. Och det femte är Gud Fadern och Gud Sonen. So Noah, Abraham, Moses, David, and Jesus. Så det är Noa, Abraham, Mose, David och Jesus. In the ancient world, I den gamla världen, when kings came together and made a covenant with each other, när kungar kom samman och gjorde ett förbund med varandra. first they would write down the story of how the 2 kings started their relationship. Då skulle de först skriva ner berättelsen om hur de 2 kungarna började sin relation. So they would write down their history together. Så de skulle skriva ner sin historia tillsammans. Then, after the covenant was formed, Efter det att man hade liksom format det här förbundet, they would then begin to write down a record of their relationship after the covenant. så började de skriva ner vad som hände
efter det att de hade ingått det här förbundet. This would include important genealogies, Det skulle inkludera då viktiga stamtavlor. the most well-known songs of the day, Det är kanske de populäraste sångerna där. poetry, Poesi major historical events. och stora historiska händelser. All of these things would be written down. Allt det här skulle skrivas ner. This is called a canon. Och det kallas en kanon. Eller kanon. Vad heter det? Kanik heter det på svenska. Jag får lära sig någonting. Kanik. The New Testament is a very clear example of this. Nya testamentet är ett tydligt exempel på det här. The new covenant is actually formed at the cross. Det nya förbundet etableras och formas på korset. So the new covenant doesn't start in Matthew 1:1. Så det nya förbundet börjar ju inte i Matteus 1:1. The new covenant begins at the cross. Det nya förbundet börjar vid korset. Even though the New Testament starts at Matthew 1:1. Även om Nya testamentet börjar med Matteus 1:1. So if we were to say the small circle is what happened at the cross, Så om vi säger att det här lilla cirkeln här, det är det som hände på korset. which formed a covenant between the Father and Son, Som där Fadern och Sonen ingick ett förbund. but then we have to back up to Matthew chapter 1:1 Men sen måste vi backa tillbaka till Matteus 1:1 and start the story och börja berättelsen that brought him to the cross. som fick honom till korset. Then after the cross, he resurrects. Och sen efter korset, då uppstår han. He teaches for another 40 days. Så undervisar han i 40 dagar ytterligare. Then the day of Pentecost Och happens. sen kommer pingst. After 10 more days. Och sen efter 10 dagar till. And then the early church has the book of Acts. Och sen så har vi den första församlingen i apostlagärningarna. The new covenant is just a little piece of what happened at the cross. Det nya förbundet är bara en liten bit av det som hände på korset. But the 27 books of the New Testament Men de 27 böckerna i Nya testamentet is the canon that surrounds it. är den här kaniken då som omgärdar det här. Each covenant Varje förbund has a canon that surrounds it. har en kanik som omger det. So you have 5 major covenants written down in front of you. Du har 5 stycken stora förbund som är nedskrivna framför dig. So we have 5 of these, Så vi har 5 sådana. and this is what the Bible's actually like. Och det här är egentligen vad Bibeln är. 5 covenants, 5 förbund, 5 canons that surround them. 5 kaniker som omger dem. Some of us, we've never heard anything like this. Några av oss har aldrig hört något liknande. So if you like it, just stare at me blankly. Bara häng med här. Good. Okay. This is very challenging for us who think that we've read the Bible all our lives and we understand these things. Det här är väldigt utmanande för oss som tror att vi har läst Bibeln hela våra liv. It's not helpful that our Bible is divided into Old and New Testaments. Det är inte någon stor hjälp att Bibeln är indelad i Gamla och Nya testamentet. It would be more helpful if there were other partitions. Det vore bättre om det var andra avdelningar. Because it's not just old versus new. För det är inte bara gamla mot det nya. But that works really well for a dispensationalist. Det funkar ju bra om man är dispensationalist. You could say the old is law and the new is grace. Då kan man säga så här att det gamla det är lag, det nya det är nåd. When you hear somebody divided into law versus grace, Och när du hör någon som liksom delar upp det i lag gentemot nåd,
you are tasting dispensationalism. Då smakar du på den här läran. Some of you are tasting it right now. Några av er smakar på det just nu. Maybe you have taught this way. Kanske du har undervisat på det här sättet. I want to give you a different perspective though. Jag vill ge dig ett nytt perspektiv då. Because there is grace in the old. Det finns nåd i det gamla. And there is some law in the new. Och det finns lite lag i det nya. It's not a good clean line. Det finns liksom ingen tydlig skiljelinje där. So let me give you two statements. Jag vill ge 2 påståenden. Not all of the Old Testament is Old Covenant. Inte allt i Gamla testamentet är Gamla förbundet. I'll explain in a moment. Jag ska förklara om ett tag. Not all of the New Testament is New Covenant. Och inte allt i Nya testamentet är nytt förbund. I did say I was going to go easier on you. Så att jag skulle ge det lite lättare här. The phrase, the Old Covenant, Frasen, eller meningen, det gamla förbundet, is used in 3 places in the New Testament. används på 3 platser i Nya testamentet. Paul mentions it in 2 Corinthians chapter 3, Paulus, han nämner det i andra Korinthierbrevet 3 and again in Galatians chapter 4. och i Galaterbrevet 4. And the author of Hebrews mentions it in Hebrews chapter 8. Och författaren av Hebreerbrevet nämner det i Hebreerbrevet 8. In those 3 passages, På de här 3 ställena, the Old Covenant så det gamla förbundet, is identified with the Moses Covenant. det är samma sak då som de talar om som Mose förbund. The Old Covenant is not the oldest covenant. Det gamla förbundet är inte det äldsta förbundet. Because you have that one written down, right? Det har ni redan nedskrivet. That would be Noah. Det skulle ju vara Noa. And even Abraham's older than Moses. Och även Abraham är äldre än Mose. But when the New Testament writers say Old Covenant, Men när Nya testamentets författare säger det gamla förbundet, they are always pointing to Mount Sinai and Moses. så pekar de alltid på Sinai berg och Mose. Abraham's covenant is never called the Old Covenant. Abrahams förbund kallas aldrig det gamla förbundet, Even though it's older. även om det är äldre. So to put that in perspective, För att sätta det här i perspektiv, Genesis 1:1 is the beginning of the Old Testament. första Moseboken 1:1 är början på Gamla testamentet. But there's no Old Covenant in Genesis 1:1. Men det finns inget gammalt förbund i första Moseboken 1. Until you arrive at Exodus chapter 20, Inte förrän du kommer till andra Moseboken 20 and they received the 10 Commandments at Mount Sinai. och de får ta emot de 10 budorden på Sinai berg. That's when the Old Covenant appears. Det är då det här gamla förbundet uppenbarar sig. If you follow the numbers in the genealogies before that, Och om ni följer med i de här antalen här i stamtavlorna innan dess, from Genesis 1 until Exodus 19, från första Moseboken till andra Moseboken 19, is a time period of 2,800 years. det är en tidsperiod på 2800 år. Then Mount Sinai and the 10 Commandments happens. Då kommer berget Sinai och de 10 budorden. And we have 1,400 years until Jesus.
Sen har vi 1400 år innan Jesus kommer. And then from Jesus till now, you have 2,000 years. Och från Jesus till nu så är det 2000 år. So we have this little time period in the Old Testament called the Old Covenant. Så vi har den här tidsperioden, den här lilla tidsperioden kan man säga i Gamla testamentet som kallas det Gamla förbundet. Even though it covers a lot of books of the Old Testament, Även om det finns i massa av böckerna i Gamla testamentet, it's the shortest of those 3 blocks of history. så är det den kortaste perioden av de här 3 indelningarna av historien. The book of Genesis and the first 19 chapters of Exodus Första Moseboken och de första 19 kapitlen i Andra Moseboken are twice as long as the rest of the Old Testament. är dubbelt så lång period som resten av Gamla testamentet. Shifts your thinking when you see it that way. Det ändrar på ditt tänkande när du ser det så. Sure. Is that covenant just the lifetime of Moses? We're getting into details that we will get into. Good question. So we have these 5 major covenants. Så vi har de här 5 större förbunden. The Moses covenant is called the Old Covenant. Moses förbund kallas det Gamla förbundet. It does not exist until Exodus 20. Det finns inte, existerar inte förrän Andra Moseboken 20. So not all of the Old Testament is Old Covenant. Så man kan inte säga att hela Gamla testamentet är Gamla förbundet. Do you follow? Förstår ni? This is really helpful when you're reading the New Testament. Det här hjälper dig när du läser Nya testamentet. Because when Paul contrasts the new and old covenants, För när Paulus, han jämför Nya och Gamla förbundet, and he calls the old a ministry of death, när han kallar det Gamla en tjänst till död, or he says that the letter kills, eller att bokstaven dödar, or he says that the old covenant is like Hagar, the slave woman, eller att Gamla förbundet är som Hagar, slavkvinnan, and you have to kick her out of your house. och du måste sparka ut henne ur ditt hus. If you don't understand the difference between the Old Covenant and the Old Testament, Om du inte förstår skillnaden mellan Gamla testamentet och det Gamla förbundet, then it sounds like Paul is attacking the Old Testament. så låter det ju som att Paulus attackerar Gamla testamentet. But he's not. Men det gör han inte. He's attacking the Mosaic covenant. Men han attackerar det mosaiska förbundet. He's attacking something specific. Han attackerar något specifikt. That's why he talks about the tablets of stone. Det är därför han talar om stentavlorna. Or he says that the covenant that was given at Mount Sinai. Eller han säger att det förbundet som gavs på Sinai. Or the writer of Hebrews chapter 8 Eller den som skrivit Hebreerbrevet kapitel 8. says that the new will be nothing like the old. Säger att det nya kommer inte alls likna det gamla. Nothing like the covenant I gave to your ancestors at Mount Sinai. Ingenting likt det jag gav era förfäder på berget Sinai. There's not a war between the Old and New Testament. Det är inget krig mellan Nya och Gamla testamentet. But there is a conflict between the new and old covenant. Men det finns en konflikt mellan det nya och gamla förbundet. When Matthew 1:1 begins, När Matteus 1:1 börjar, we're still under the Mosaic code. så lever vi fortfarande under, så att säga, den mosaiska eller Mosekod. Galatians 4:4 says it this way, Galaterbrevet 4:4 säger så här, that Jesus was a man born under the law. att Jesus var en man som föddes under lagen. So he grows up for 30 years under the law. Så han växer upp under 30 år under lagen. He travels and preaches and teaches for 3.5 years. Han reser och predikar för 3,5 år. Not once mentioning covenant Han nämner inte någon gång förbund until the Last Supper. innan den sista måltiden. He talks about the kingdom.
Han pratar om Guds rike. But he never mentions covenant until the Last Supper. Men han säger ingenting om förbund förrän sista måltiden. Now, covenants are made with bloodshed. Förbund gör man genom att man utgjuter blod. Jesus doesn't make a covenant with them at the Last Supper. Jesus gör inte ett förbund med dem vid sista måltiden. He gives them a preview of what he's going to do the next day. Han ger dem bara en försmak av vad han kommer att göra följande dag. See, to make a covenant, the two parties have to respond to each other. För att kunna göra ett förbund så måste de två parterna i förbundet gensvara mot varandra. So at the cross, he makes the new covenant with the Father. Så på korset så gör han det här nya förbundet med Fadern. But the rest of the New Testament is the canon that surrounds it. Men resten av Nya testamentet är kaniken som omger det här. So we have the New Testament beginning in Matthew 1:1. Vi har Matteus, Nya testamentet börjar med Matteus 1:1. But we don't have a new covenant till 33 years later. Men vi har inget förbund förrän efter 33 år. Not all of the New Testament is new covenant. Så allt i Nya testamentet är inte det nya förbundet. It's important to get this foundation into us. Det är viktigt att vi får i oss den här grunden. Because we have artificial boundary lines. För vi har artificiella gränser. We have a line between Matthew and Malachi. Vi har liksom en gräns mellan Matteus och Malaki. And we say that's old and that's new. Vi säger detta är gammalt och det är nytt. And when Paul attacks the old, Och när Paulus attackerar det gamla we think he's attacking the Old Testament. så tänker vi att han attackerar gamla testamentet. And we're missing what he's saying. Och vi missar vad han säger. Are you with me so far? Hänger ni med så långt? Okay, we'll go down another level. Vi ska gå ner en nivå. Not all the covenants are the same. Alla förbund är inte samma. Now there's technical terms for the different kinds of covenants. Det finns tekniska termer för de olika typerna av förbund. But I'm going to give you more simple names for them. Jag kommer ge lite enklare namn för det. So there's three types of covenant. Det finns 3 olika slags förbund. We're going to call the first one a blessing covenant. Vi ska kalla det första en välsignelseförbund. We'll call the second one a partnership covenant. Det andra kallar vi en slags partnerskapsförbund. And the third we'll call a mercy covenant. Och det sista kallar vi ett barmhärtighetsförbund. Now a blessing covenant is what you want. Välsignelseförbundet, det är det du vill ha. It's the best. Det är det bästa. In a blessing covenant, I ett välsignelseförbund a greater king decides to bless a lesser king. så är det en större kung som bestämmer sig för att välsigna en mindre kung. And so he blesses the lesser king with no strings attached. Så han välsignar den här mindre kungen utan att liksom begära någonting tillbaka. There's no rule book with a blessing covenant. Det finns liksom ingen lagbok kring det här med välsignelseförbundet. This is what Noah receives. Det är vad Noa får. So Noah goes through the flood. Noa genomlever floden. He's on the other side and God comes to meet with him. Och han är på andra sidan och Gud kommer och möter honom. But let's think about poor Noah here for a moment. Men låt oss tänka på stackars Noa här ett tag. He'd never seen rain before. Han har aldrig sett regn innan. Rain shows up and kills everybody. Regn kommer och dödar varenda en. Now every time it rains, Och varje gång det regnar he's having a panic attack. så kommer han få panik. Is it happening again? Va?
Ska det hända igen? We have to get on the boat again. Måste vi liksom hoppa i båten igen? He's not sure what's going to happen. Han är inte säker på vad som kommer att hända. So God shows up to him. Så Gud visar sig för honom. Oh, Noah. Noah, It's okay, buddy. det är okej, grabben. I'll never do that again. Jag ska aldrig mer göra så. I mean, unless you're really bad. Om inte du är riktigt, riktigt dum. And here's the rule book. Och här är lagboken. See, there's no rule book in the story. Nej, det finns ingen lagbok i den här berättelsen. He shows up to his partner. Han kommer upp till sin kompanjon här, eller partner. He says, I'll never do that again. Jag kommer aldrig mer göra så. And I'll give you a pretty rainbow. Och jag ska ge dig en vacker regnbåge. And it'll be a reminder that I promise I'll never do it again. Och det kommer vara en påminnelse om att jag har lovat att jag ska aldrig mer göra så. No rules attached. Det finns inga regler som hänger vid det här. That's how a blessing covenant comes. Det är så ett välsignelseförbund kommer. He comes to Abraham in Genesis chapter 15. Han kommer till Abraham i första Moseboken 15. And he says, I'm going to bless you. Han säger, jag kommer välsigna dig. I'm going to make your name great. Jag kommer göra ditt namn stort. And I'm going to bless all the peoples of the earth through you. Och jag kommer välsigna alla folk genom dig. Unless, Om inte... no, there's no unless. Nej, det finns ju inte om inte. There's no rule book attached. Det finns ingen regelbok till det här. He just gives him a promise. Han bara ger honom ett löfte. And Abraham believes him. Och Abraham tror på honom. And that makes him righteous. Och det gör honom rättfärdig. Not he follows the rule book and that makes him righteous. Inte det att han följer regelboken och det gör honom rättfärdig. We're going to jump over Moses for a minute. Vi bara hoppar över Mose ett tag här. So Abraham also received a blessing covenant. Och Abraham fick också ett välsignelseförbund. David also received a blessing covenant. Och David, han fick också ett välsignelseförbund. He finished building his amazing palace. Han hade slutat att bygga sitt fantastiska palats. And in his heart, he wanted to bless God. Och i sitt hjärta så ville han välsigna Gud. So he says to Nathan the prophet, Så han säger till Nathan, sin profet, I want to build a house for God. jag skulle vilja bygga ett hus för Gud. Nathan's like, that's a great idea. Och då säger Nathan, det är ju en kanonidé. He goes home and goes to bed. Och så går han hem och så lägger sig. And God gives him a dream and says, Nathan, it's a terrible idea. Och så ger han Nathan en idé, eller en dröm, och säger sen är det en fruktansvärd idé. So Nathan has to go back to David Så Nathan måste gå tillbaka till David. and tell him, no, you can't build God a house. Nej, och säga så här, du kan inte bygga Gud ett hus. And we know that his son was able to do that. So we know the story. Men vi vet att hans son gjorde ju detta, så vi vet berättelsen. But what Nathan says back to David is really interesting. Men det som Nathan säger tillbaka till David, det är verkligen intressant. There's almost a play on his words. Det är nästan så att han leker med orden. He says, David, you wanted to build God a house. Och han säger till David, du ville bygga Gud ett hus. And God says, I've never lived in a house built by human hands. Och Gud säger, nej men jag har ju aldrig bott i ett hus som är byggt av människohand. It almost sounds like this. Det låter nästan så här. Oh, David, Och David, thanks for wanting to build me a house. tack för att du ville bygga ett hus för mig. That's so cute. Det är ju gulligt. I've never lived in a Jag house. har aldrig bott i ett hus. But thank you. Men tack. And here's what I'll do for you. Men det här är vad jag vill göra för dig. I'll build you a house. Jag ska bygga dig ett hus. Now, David just finished an incredible palace. Och David har ju precis avslutat ett fantastiskt palats. God is not saying, I will build you another palace. Gud säger inte att jag ska bygga ett annat palats. When he says house, he's using the phrase dynasty. Och när han säger
hus så menar han dynasti. And you will have a son who sits on an eternal throne. Och du ska få en son som sitter på en evig tron. So David wanted to do something for God, Och David vill göra någonting för Gud. and God gives him a promise. Och Gud ger honom ett löfte. You will have a house Du kommer få ett hus with a throne and a son who sits on that eternal throne. med tron och en son som sitter på den eviga tronen. Unless you commit adultery and then you murder the husband. Om inte du nu begår äktenskapsbrott och mördar den personen som är mannen. So there's no rule book attached. Nej, det är ingen regelbok här. Even David couldn't screw that up. Inte ens David kunde förstöra det här. It's good news for David. Det var goda nyheter för David. So then we have the Moses covenant. Och så har vi Mose förbund. Well, this is a very strange story, En märklig berättelse. and I'm going to cover it very quickly for us tonight. Jag ska bara ta det kvickt för oss här ikväll. But in Exodus chapter 19, Men i Andra Moseboken 19, the people are listening to God talk to them from Mount Sinai. då lyssnar folket på Gud när han talar till dem från Sinai. He says, I will be your God and you will be my people. Han säger, jag kommer vara er Gud och ni kommer vara mitt folk. You'll be a nation of priests. Ni kommer vara en nation av präster. Everybody will know me. Alla kommer att känna mig. That sounds wonderful. Det låter ju underbart. But that's not what happens. Men det är inte vad som händer. They go from everybody, a nation of priests, De går från en nation av präster to a tribe of priests called the Levites. till ett stam av präster som kallas leviter. Something went wrong. Någonting gick fel. If you're a Levite, you don't have to fight in the war. Om du är levit så behöver du inte slåss i kriget. Priests don't fight. Präster slåss inte. So if he says to the entire nation, you'll be a nation of priests, Så när han säger till hela nationen här, ni kommer vara en nation av präster, Israel never would have fought. då skulle de ju aldrig ha kommit i krig. Because everybody's a priest and priests don't fight. För alla är präster och präster slåss inte. And he even tells them, Och han säger till och med till dem, I'm going to push the Canaanites off the land for you. och jag ska driva ut Kanaans folk för er, kananiterna, eller kananierna. If you remember, he says he would use bees and push them off the land. Han sa att han skulle använda bin och bara liksom fördriva dem. And that he would progressively push them off the land so the Israelites would fill the land. Och han skulle undan för undan fördriva dem här, kananierna, från landet så att Israel kunde inta landet. There wasn't going to be all these wars between them. Det skulle inte vara alla de här krigen mellan dem. It sounds like a much better plan. Det låter som en mycket bättre plan. So something happened. Någonting hände. God offers them to be a nation of priests. Gud erbjuder dem att bli en nation av präster. To a people that had been in slavery for 400 years in Egypt. För ett folk som hade varit i slaveri 400 år i Egypten. A generation being 40 years. En generation som hade varit 40 år. This is 10 generations from Joseph. Det är 10 generationer från Josef. There is no Ark of the Covenant. Det finns ingen förbundsark. There's no Tabernacle of Moses. Det finns inget Mose tabernakel. There's no system of priests. Det finns inget system av präster. And it's been 10 generations since they've interacted with God. Och det var 10 generationer som de hade
har haft en interaktion med Gud. This is basically a family line with no religion. Det är egentligen en familj, kan man säga, ett släkte utan religion. So they go before Pharaoh and ask to go out into the wilderness to worship the God of their ancestors. Så de bara kommer inför farao och ber om att få gå ut i öknen för att tillbe sina fäders Gud. A really strange request. Märklig fråga. And a little bit insulting if you're Pharaoh. Ja, det är ju lite förolämpande om du heter farao. You're the God of Egypt. Du är ju Egyptens Gud. So they're standing at the mountain and God is offering this great offer to them. De står här vid berget och Gud erbjuder dem det här fantastiska erbjudandet. And 40 years later in the book of Deuteronomy, Och 40 år senare i 5:e Moseboken, they're writing down what happened. 40 years later, they're writing down what happened at Mount Sinai. så skriver de ner vad som hände. 40 år senare skriver de ner vad som hände i Sinai berg. And in Deuteronomy chapter 5, Och i 5:e Moseboken 5, it tells us that during the 3 days that they were preparing to meet with God, det står det att under de här 3 dagarna som de förberedde sig för att möta Gud, that the elders of Israel came to Moses very scared. så kom de äldste till Mose och de var väldigt rädda. And they said this, Och så sa de så här: "We have seen God and we have lived. vi har sett Gud och vi har överlevt. But don't let him keep talking to us lest we die." Men låt honom inte fortsätta att tala till honom, för då kanske vi dör. Moses, you go get the rules and we'll obey. Men Mose, du kan gå och hämta de här reglerna, så ska vi lyda. Because before, the whole nation was supposed to come up on the mountain. För innan så var det meningen att hela nationen skulle komma upp på berget. But the story changes and now only Moses goes up. Men nu ändras historien här. Bara Mose går upp. The whole nation was offered priesthood, Hela nationen blir erbjuden att bli ett prästerskap. and a priest has direct access to God. Och prästen, han har direkt till kommunikation med Gud. And they send the offer back. Och de skickar tillbaka erbjudandet. That's very nice and we appreciate it. Det var väldigt snällt så här och vi uppskattar det. Thank you for not killing us. Tack för att du inte dödar oss. But if you spend more time with us, you probably will kill us. Men om du tillbringar min tid med oss så kommer du antagligen att döda oss. So let's put a mediator between us. Så låt oss ha en medlare mellan oss. And you give him a rule book, we will be in relationship with the rule book. Och om du ger honom en regelbok, så ska vi vara i relation med den här regelboken. Think about this for a moment. Tänk lite på det här. The rule book is a slab of stone. Den här regelboken är en stenstycke. And by the time we get to Ezekiel 36, Och när vi kommer till Hesekiel 36, it says that the people's heart had become a heart of stone. så stod det att människornas hjärtan hade blivit som stenhjärtan. Because two become one. För 2 blir ett. They came into relationship with the slab of stone. De kom i relation med det här stenstycket. So God gives them this blessing covenant offer. Gud ger dem det här välsignelseförbundserbjudandet. And the slave-minded, fearful orphans, Och de här slavtänkande, rädda, föräldralösa barnen they push it back and ask for a partnership covenant. knuffar tillbaka det här och ber om ett partnerskapsrelation, förbund. In the blessing covenant, a greater king blesses the lesser with no rule book. I välsignelseförbundet så är det alltså en större kung som välsignar den mindre kungen utan regler.
In a partnership covenant, Men i ett partnerskapsförbund you have two equal partners så har du två jämbördiga partner who come together som kommer tillsammans, and agree to a small list of rules. som kommer tillsammans och kommer överens om en liten lista av regler. This is what we see in our wedding ceremonies. Det är det vi ser när vi vid våra bröllopsceremonier. So they come together and they make the 10 commandments. Så de kommer tillsammans och gör de 10 budorden. And it's a partnership covenant. Och det är ett partnerskapsförbund. And it is terrible for 40 years. Och det är fruktansvärt i 40 år. They walk in the wilderness together, De går i öknen tillsammans. and twice God comes to Moses Och 2 gånger kommer Gud till Mose and says, och säger: Moses, Mose, let me kill them. jag vill döda dem. Start over with you. Jag börjar med dig. It'll work out just fine. Det kommer bli bra. Can I kill them? Kan jag döda dem? And one time Moses says, Och en gång säger Mose: oh, that's going to make you look really bad. det kommer att få dig att se väldigt dålig ut. You could get them out of Egypt, but you couldn't live in the wilderness with them. Du kunde få dem ut ur Egypten, men du kunde inte stå ut och leva med dem i öknen. And the other time that he has this talk with Moses, Och den andra gången när han pratar med Mose på det här viset, Moses points back to Abraham så pekar Mose tillbaka till Abraham. and says, remember your covenant with Abraham. Kom ihåg ditt förbund med Abraham. Remember how much you loved Abraham? Kom ihåg hur mycket du älskar Abraham. Oh, he was wonderful, wasn't he? Han målar bra, eller hur? So 40 years of this, 40 år av det här. and then we get to the beginning of Deuteronomy. Så kommer vi börja på Femte Moseboken. And Deuteronomy is the transition between Moses and Joshua. Och Femte Moseboken är liksom övergången mellan Mose till Josua. In a partnership covenant, you have to wait for your partner to die. Och i ett partnerskapsförbund så måste du vänta på att din partner dör Before you can change the rule book. innan du kan ändra lagboken. So Moses is going to die. Så Mose kommer att dö. Joshua is coming in as the new leader. Och då kommer Josua in som den nya ledaren. And the book of Deuteronomy, Och Femte Moseboken, which means the book of the law, som betyder på engelska ordet där lagens bok. we've gone from 10 rules Så har vi kommit från 10 lagar to a book of rules. till en hel bok av regler. There's a downgrade happening. Det är liksom Demotion. ja. A demotion. Yeah. Ja. So with Joshua, what happens Vad som händer med Josua, is it moves to the third type of covenant. han kommer till den 3:e typen av förbund. We're calling that a mercy covenant. Vi kallar det ett barmhärtighetsförbund. In the ancient world, I den gamla världen, when tribes and kings would war with each other, när kungar och stammar slogs mot varandra. if one king killed your whole army, Om en kung dödade hela din armé, all you would have left are women and children, allt du skulle ha kvar då i så fall var ju kvinnor och barn. the elderly and the disabled. Och de gamla och de som var handikappade. So the victorious king would come to your tribe Den kungen som hade segrat skulle då komma till din stam. and say, I could kill the rest of you, Jag skulle kunna döda resten av er, but I really like tax money. men jag skulle gärna vilja ha skatt. I'm going to let you live. Jag skulle låta dig leva. I'm going to give you a great big list of rules Vi ger dig en stor lista på regler and heavy taxes. och stor skatt. And if you don't pay or you break the rules, Men om du inte betalar skatten eller bryter reglerna, then I'll kill you. då dödar jag dig. Sound good? Låter bra? Well, at least you get to stay alive. Men du kan åtminstone få leva. And this is what we see in the book of Deuteronomy. Och det är det vi ser i Femte Moseboken det här.
So the relationship has changed dramatically. Så relationen har dramatiskt förändrats. Even at the end of the book of Deuteronomy, Och till och med i slutet på boken, femte Moseboken, around chapter 31 and 32, runt kapitel 31 och 32, God tells them säger Gud, the whole future of the rest of the Bible. så berättar han framtiden på hela Bibeln. So they get demoted into the third type of covenant. De blir degraderade till den tredje typen av förbund. And he says, you're going to fail. Ni kommer att misslyckas. And you're going to go worship other gods of other nations. Ni kommer att gå att tillbe andra gudar av andra nationer. And then you're going to get enslaved by them. Och så kommer ni bli förslavade av dem. Which is what happened under Babylon and Assyria. Och det hände både under Babylon och Assyrien. And then God says, and then I will bring you back. Och sen säger Gud, jag kommer då ta er tillbaka. And reestablish you. Och reetablera er. Which is what he did in the book of Nehemiah and Ezra. Och det var ju det han gjorde i Nehemja och Esra. And then he says, and then I will come and I will circumcise your heart. Och sen säger han så här, då kommer jag att komma och jag kommer omskära era hjärtan. Which is what Jesus does in the new covenant. Och det är det Jesus gör i nya förbundet. So the end of Deuteronomy tells us the whole rest of the story. Så egentligen så slutet på femte Moseboken talar om hela slutet på berättelsen. If you remember in Acts chapter 7, Om du kommer ihåg i Apostlagärningarna 5, Stephen tells the story of the Old Testament. så säger Stefanus gamla testamentet, berättelsen om gamla testamentet. One of the last things he says to them En av de sista sakerna han säger till dem is, you stiff-necked people ni hårdnackade folk who are still uncircumcised of heart. som fortfarande är oomskurna i era hjärtan. He's saying you missed the promise of Deuteronomy. Han säger det att ni missade löftet som ni fick i femte Moseboken. By missing Jesus, you're missing what Deuteronomy promised us. Genom att missa Jesus så missar ni vad femte Moseboken lovade. Then he sees Jesus. Men sen ser han Jesus. He declares what he's seeing. Så förkunnar han vad han ser. And they make him the first martyr. Och då gör de honom till den första martyren. But we've missed that last statement from him. Men vi har tappat det här sista uttalandet från honom. Let me tell you a little bit more about the Moses covenant. Och jag talar lite mer om det här mosaiska förbundet. As I said, when I worked on my studies, covenant was my focus. Så som jag sa tidigare, att när jag gjorde det här arbetet med doktoreringen så var förbund mitt fokus. So there was a tremendous amount of research that went into what I'm going to share with you. Så det var jättemycket studier som har gått in här för att det jag ska dela med er nu. It's not from one source or any few sources. It's from many, many sources. Det är inte bara från en källa utan från flera. When a partnership covenant was made in the ancient world, När ett partnerskapsförbund gjordes i Gamla testamentet, i den gamla världen, the two kings would come together. så kom de två kungarna tillsammans. I'm going to have Pella join me for a moment. He can be King Pella right over here. Du får vara kung Yeah. här. It's very regal. Thank you. So if our two tribes are going to come join together, we would come and we would form a covenant agreement. Och om våra stammar nu skulle komma tillsammans här då, så får vi komma och så får vi göra en förbundsöverenskommelse. And we would make a copy of our covenant agreement. Och vi skulle göra en kopia på vårat förbundsöverenskommelse. And I would give you a copy. Och jag skulle ge dig en kopia. And I have a copy. Och jag har en kopia. And you're going to go back to your people. Och du går tillbaka till ditt folk. I'm going to go back to my people. Och jag går tillbaka till mitt folk. Hey. Aha. All right.
And we're going to build a special box. Och vi kommer bygga en speciell låda. We'll call it an ark Och vi kommer kalla den ark. of the covenant. En förbundsark. And I will put my covenant inside my box. Och jag ska lägga min förbund i min låda. So there's 2 arks of the covenant. Så det finns alltså 2 förbundsarkar. We each put our covenants inside them. Och vi båda två lägger våra förbund i de här. Then we put our special box inside the temple to our God. Och sen lägger vi den här lådan i vårt speciella tempel som vi har till våran Gud. Now my people don't believe in your God. Mitt folk tror ju inte på din Gud. My people believe in Bob. Mitt folk tror på Bob. And your people believe in Steve. Och ditt folk tror på Steve. We're not afraid of Steve. Vi är inte rädda för Steve. We think you're crazy. Vi tror att det är dumma huvudet. And you don't believe in Bob. Och ni tror ju inte på Bob. So your people aren't afraid of Bob. Så era folk är ju inte rädda för honom. So when I take my covenant with you and I put it in the box, Så när jag tar mitt förbund som jag har med dig och lägger det i min låda, I put it inside the temple to Bob, så lägger jag det i Bobs tempel. and I say, if I break my covenant with you, Och så säger jag så här, att om jag bryter mitt förbund med honom här, then our God will punish us. så kommer våran Gud att straffa oss. This is your insurance policy. Och det här är din försäkring. And if you break your word to me, Och om du bryter ditt ord till mig, your God will punish you. så kommer din Gud att straffa dig. Now this makes sense in the ancient world. Det här förstod man på den tiden. But our Christian story of it in Exodus is really complicated. Men vår kristna förståelse av andra Moseboken är verkligen komplicerad. Thank you. Give him a hand. Thank you. So if the Canaanites attacked King Pella, Om kananiterna attackerade honom här, den här kungen, he would know that I will come to his rescue. då skulle han veta, den här kungen här, att jag skulle komma till hans hjälp. And in the ancient world, På den tiden i den världen, a decree of war ett uttalande att man förklarade krig, would say, I am with you. så skulle man säga att jag är med dig. Go in and kill everything. Gå in och döda allt. I am on your side. Jag är på din sida. So God wants this relationship. Så Gud vill ha den här relationen. You'll all be a nation of priests. Ni ska vara ett prästerskap, en nation av präster. So no warriors. Inga krigare. And you'll all have direct relationship with me. Och alla kommer ha direkt relation med mig. And you'll get to represent me to the rest of the world. Och ni ska representera mig till resten av världen. Because you're my priest nation. För ni är min prästnation. And they say, no, let's do something else. Nej, säger de, nej. Vi måste göra något annat. But they can't make this normal meeting with God. Men de kan inte få till det här normala mötet med Gud. Because if God is standing on this side of the deal, För om Gud står på den sidan av det här partnerskapet, and Israel is on this side of the och deal, Israel är på den sidan, God doesn't have a God over him. Gud har ju ingen Gud över honom. There is no Steve. Det finns ingen Steve där uppe. So this is going to get complicated. Nu blir det komplicerat. In Exodus 32, verse 15, I andra Mosebok 32, vers 15, it says that the tablets were written on both sides. det står det att det står skrivet på båda sidorna på de här stentavlorna. Now, if you grew up seeing it the way I did when I was younger, Och om du växte upp och såg det så som jag såg när jag gjorde det, you have Charlton Heston carrying it down from the mountain.
Jonathan kommer ner med det här från berget. And it's got the Roman numerals on it, Och så har det romerska siffror på det. which is what they would have used in ancient Egypt. Det måste vara det de hade använt i gamla Egypten, eller? And it was 1 through 5 on this front and 6 through 10 on this front. Och på den ena sidan så var det 1-5 och på den andra var det 6-10. But the truth Men sanningen is that it would have been 2 copies, är att det här skulle vara 2 kopior written on both sides. som var skrivna på båda sidor. Copy number 1 and copy number 2. Den ena var första kopian och den andra var andra kopian. So Moses ends up with both copies, Men Mose han kommer här med båda kopiorna. and he puts them in his box, Så lägger han dem i sin låda. and he puts them in his tabernacle. Så lägger han det i sitt tabernakel. And now it gets even stranger. Nu blir det ännu mer märkligt. God is his partner, Gud är hans partner, and God is Bob. men Gud är Bob. His partner's over him, För hans partner är ju både över honom as well as in this relationship. och även i det här jämbördiga förhållandet. Okay, so God, if I break my partnership with you, Så Gud, om jag bryter mitt partnerskap med dig, now you're also over me to punish me. då är du också över mig för att straffa mig. Oh, and if the Canaanites attack me, Om Kanas folk attackerar mig, you have to get my back and tell me let's go together and kill them all. då måste du liksom skydda mig och hjälpa mig och säga till mig att jag ska gå och döda allihopa. So now God is their punisher Så Gud är nu den som straffar dem and their partner. och den som är partner. And it put him into a terrible position. Och det satt honom i en fruktansvärd situation. This position is what Paul writes about Den här positionen är det som Paulus skriver om in 2 Corinthians 3, i Andra Korinthierbrevet 3. when he says that through Moses, Det säger han att genom Mose a veil was put up. så sattes det In upp 1 John 1, verse 18, i första Johannes 1, vers 18. it speaks of how Jesus is the closest person to the Father, Så står det om att Jesus är den personen som är närmast Fadern. and that he came to reveal him, Han kom för att uppenbara honom or to remove the veil. eller för att ta bort slöjan. What does this have to do with eschatology? Vad har det här att göra med eskatologi? Told you I'm not crazy. Jag är tokig. Jag är inte. For 1400 years, they've lived in a terrible system. Under 1400 år har de levt under ett fruktansvärt system. And they're waiting for it to come to an end. De väntar på att det ska komma till ett slut. It was predicted at the end of Deuteronomy. Det var ju redan förutsagt i slutet av 5:e Moseboken. And they've been waiting. Och de har väntat. In the first century, På första århundradet they believed in 2 ages. så trodde de på 2 tidsåldrar. The age of Moses and the age of the Messiah. De tänkte sig Mose tidsålder och Messias tidsålder. And we hear Jesus say this a few times. Och vi hör Jesus säga det några gånger. When he talks about the blasphemy of the Holy Spirit, När han säger det här att de kan häda den helige Ande. he says it's a sin that cannot be forgiven in this age or the age to come. Och han säger det att detta är en synd som inte kan förlåtas i den här tidsåldern eller i den tidsålder som kommer. There's multiple places where it says this age or the age to come. Och det finns flera platser där det står så här att den här tidsåldern och tidsåldern som kommer. This age that they were living in was the age of Moses. För den tidsåldern som de levde i var Mose tidsålder.
the age to come that they were longing for was the age of the Messiah. Och den tidsåldern som de längtar efter och som väntar på, det var Messias tidsålder. Also called the kingdom. Som också kallas Gudsriket eller riket. Most of us know Genesis 1:1. De flesta av oss känner till första Moseboken 1 och 1. But we don't know Matthew 1:1. Men vi känner inte till Matteus 1 och 1. This is the genealogy of the son. This is the genealogy of Jesus the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Detta är släkttavlan för Jesus Kristus, son av David, son av Abraham. We remember that David was promised a son that would sit on an eternal throne. Yes? Kom ihåg detta, att David var lovad en son som skulle sitta på den eviga tronen. Abraham was also promised a son. Abraham blev också lovad en son. When he says, through your seed, all the earth will be blessed. För det står att genom din säd ska hela jorden bli välsignad. Paul writes about this in Galatians chapter 3. Och Paulus han skriver om detta i Galaterbrevet 3. He says it's singular, seed, not seeds, plural. Det står, han säger det att det står om säd i singular och inte säd i plural. That Abraham would have a son that would bless the whole world, which is Jesus. Det står alltså att Abraham skulle ha en son som skulle välsigna hela världen med Jesus. Let me give you a picture. Låt mig ge er en bild. Let's say that there are 3 trains leaving the station. Låt oss säga att det är 3 tåg som lämnar stationen. And I know they start at different points, but let's put them side by side. De börjar på olika punkter, men vi sätter dem bredvid varandra här. Train A will be Abraham. Tåg A är Abraham. Train B is going to be David. Och tåg B är David. Train C is going to be Moses. Och tåg C är Mose. So they're all going along through the Old Testament. Och de går alla genom Gamla testamentet. And they get to Matthew 1:1. Och de kommer fram till Matteus 1 och 1. And everything on train A and B, Abraham and David, Och allting på tåg A och B med Abraham och David gets unloaded and loaded into the new covenant train. blir liksom man lossar lasten där och sen så får de komma in i det nya förbundet. And the promised son is Jesus. Den sonen som de har fått löfte om, det är Jesus. And he's going to fulfill all the promises to Abraham and David. Och han kommer att uppfylla löftena som var till både Abraham och David. So those trains keep going in the new covenant. Så de här tågen, de fortsätter att gå genom nya förbundet. But then there's the Moses train. Men så har vi Mosetåget. The Moses train gets to Matthew 1:1. Mosetåget kommer till Matteus 1 och 1. And the wheels begin to come off. Och så ramlar hjulen av. And it gets to the cross. Och så kommer det till korset. And now it's tipping over. Och nu börjar det välta. But it doesn't explode yet. Men det exploderar inte riktigt än. It will soon, Det kommer snart göra det. but not just yet. Men bara inte än. Now, some of us have been taught Några av oss blivit lärda law versus grace, att det är lag gentemot nåd. which says that when Moses got to Matthew 1:1, Som säger det att när Mose kom till Matteus 1 och 1. that's when train C exploded. Det var då tåget C exploderade. Or maybe it went up to the cross, Eller kanske kom det till korset. and that's where the train exploded. Och det var där tåget exploderade. Both of those are actually incorrect. Båda två av de här är inte korrekta. I want to show you a strange verse. Jag vill visa er en märklig vers. Hebrews chapter 8, verse 13. Hebreerbrevet 8 och 18. 13, förlåt. By calling this covenant new, he's made the first one obsolete.
Genom att tala om ett nytt förbud har han gjort det andra This is Hebrews föråldrat. 8:13. Ja. And what is obsolete and outdated will soon disappear. Det som blir gammalt och föråldrat ska snart försvinna. So he mentions the old and the new covenants. Han nämner både nya och gamla förbund. He says that the new covenant makes the old covenant obsolete and outdated. Det säger att det nya förbundet gör att det andra har blivit gammalt och föråldrat. Now we already understand the new covenant didn't show up in Matthew 1:1. Vi förstår det att nya förbundet kom inte in i Matteus 1:1. So that's not where the train explodes. Så det är inte det tåget exploderar. But when we get to the cross, Men när vi kommer till korset, it makes the old obsolete and outdated, då får vi att det gamla blir föråldrat. but the last part of the verse says Men den sista delen av versen säger, it will soon disappear. det ska snart försvinna. The book of Hebrews is written in the mid-60s AD. Och Hebreerbrevets bok skrevs på 60-talet efter Kristus. Mitten. Close to 40 years after the cross. Nästan 40 år efter korset. So the train still hasn't exploded yet Så tåget har alltså inte exploderat ännu. in Hebrews 8:13. I Hebreerbrevet 8:13. This is where it connects to the eschatology. Det här vi får det att hänga ihop med eskatologi. What I would love to show you this weekend Och jag skulle vilja visa er den här helgen is that the last days att det är att de sista dagarna was about the last days of the Mosaic covenant. och handlar om de sista dagarna i det mosaiska förbundet. This is why James writes in his letter, Det är därför Jakob skriver i sitt brev, and he says säger that it's right at the door. att det är nära. And John the Apostle writes in 1 John, Och Johannes, aposteln, skriver i första Johannes, and says, this is the last hour. och han säger att detta är sista timmen. Now, has the last hour dragged out for 2,000 years? Har då sista timmen liksom hållit på här i 2000 år? See, we're not even in the last days. Det är ju inte ens de sista dagarna. If John says we're in the last hour, Om Johannes säger att det är den sista timmen, and then we're dragging the hour over 2 millennia, och så drar vi ut den här timmen i 2000 år. or maybe the early church was talking about something right in their face. Eller är det så att de talade som någonting, den första församlingen talade om någonting som var precis nära förestående framför dem? If their understanding was 2 ages, Om deras förståelse var 2 tidsåldrar, the age of Moses, which is fading away, den här Mose tidsåldern som håller på att försvinna, and the age of the kingdom, och rikets tidsålder, there's going to be a violent transition. kommer det bli en våldsam övergång här. A world-shaking transition. En världsomvälvande, skakande övergång. And since we don't understand that, Och eftersom vi inte förstår det, it just sounds like the end of the planet. It sounds to us like the end of the planet. ja, det låter för oss som att det är liksom slutet på planeten. But for a first century Jewish old covenant person, Men för en första århundradets gamla förbundets person, it is the end of their world. så är det slutet på deras värld. Their whole world is going to get shaken. Hela deras värld kommer att skakas. There's a lot of things that we will cover in the next couple days. Det är en massa saker vi kommer att ta upp de här kommande dagarna.
But this is the foundation that we will start with. Men det här är grunden som vi kommer börja med. When I hear the term last days, När jag hör termen de sista dagarna, I don't think last days of planet Earth. så tänker jag inte sista dagarna av planeten jorden. I see the last days of the Mosaic covenant. Så ser jag de sista dagarna av det mosaiska förbundet. It didn't just disappear at the cross, Det försvann inte bara vid korset, but it actually warred with the new covenant for 40 years. men det hade ett krig med det nya förbundet i 40 år. From the cross until 70 AD, Från korset fram till år 70 efter Kristus there's a war going on in the background så är det ett krig som pågår i bakgrunden between the old and new covenants. mellan det gamla och nya förbundet. We see them arguing over whether circumcision still matters. Vi ser att de argumenterar om omskärelse fortfarande betyder någonting. Can they eat meat offered to idols? Kan de äta kött som är offrat till avgudar? Can Gentiles be filled with the Holy Spirit? Kan hedningar bli fyllda med en helig ande? Thankfully, yes. Tack och lov, ja. But these are all fights going on in the first century. Men det här är små krig som pågår under första århundradet. In Galatians 4, I Galaterbrevet 4 Paul says that the old covenant så säger Paulus att det gamla förbundet is like Ishmael, är som Ismael the new covenant is like Isaac, och det nya förbundet är som Isak. and in the same way that Ishmael used to torment Isaac, Och på samma sätt som Ismael brukade plåga Isak the old covenant temple rulers så var det så att de gamla förbundets, de som bestämde i templet, were tormenting the early church new covenant believers. plågade de nya förbundets troende. There was a war going on between them. Det var ett krig som pågick mellan dem. And Paul's answer was kick out the slave woman and her son. Och Paulus svar var, sparka ut slavkvinnan och hennes son. She'll never share in the inheritance. Hon kommer aldrig få del av arvet. We will talk more tomorrow about Matthew 24 Vi kommer att prata mer imorgon om Matteus 24 and some of Jesus' prediction in that passage. och en del av Jesu förutsägelser i det avsnittet. But I will give us one thought tonight. Men jag vill ge oss en tanke ikväll. The early church understood Matthew 24. Första församlingen förstod Matteus 24. It was not a strange prophecy about the end of planet Earth. Det var ingen konstig profetia om slutet för planeten. It was an extremely practical prediction for them. Det var en extremt praktisk förutsägelse för dem. If you're in Judea, flee to the mountains. Om du är i Judeen, fly till bergen. If you're on the rooftop, don't go down and get your coat. Om du är på taket, gå inte ner och hämta din rock. How many of you hang out on your rooftop? Hur många är det som brukar hänga på taket? If you live in Sweden, what mountain do you run to? Ja, om du är i Sverige, vilket berg ska du springa till? He says to pray Att man ska be, säger han. that your escape is not on the Sabbath. Att du slipper att springa iväg på sabbaten. Have you all been praying about that? Har ni bett för det? He says to pray that it wouldn't be on the Sabbath. Han säger att man ska be att det inte ska vara på sabbaten. This is very practical advice. Det är mycket praktiska råd. The first church historian, Den första kyrkohistorikern, a man named Eusebius, den som heter Eusebius, he wrote that not one Christian died in the destruction of 70 AD.
Han skrev det att inte en enda kristen dog när den här förstörelsen var 70 efter Kristus. When they saw the Romans coming to surround Jerusalem and destroy it, När de såg romarna komma och för att omge Jerusalem för att förstöra det, they all knew Matthew 24 is about to happen. visste de alla Matteus 24 håller på att hända. So they all got up and left and went to a nearby mountain called Pella. Så alla gick upp bara och gick till ett berg som låg nära som hette Palla. They all understood and used this practical prediction. Alla förstod och använde sig av den här praktiska förutsägelsen. But since we live 2000 years later, Men som vi lever 2000 år senare we're missing some pieces of history. så har vi tappat några bitar av historien. And we understand it as our future. Och vi förstår det som att våran framtid. And we've done that to a lot of passages. Och vi har gjort det med många avsnitt i Bibeln. So I'm going to bring the history in for us. Jag kommer ta in historien för oss. I'm going to connect it to the covenant transition that was happening. Och jag kommer att sätta det samman med den här övergången mellan förbunden som hände. But I will say I do believe there are things in our future. Men jag vill säga att jag tror att det finns saker i vår framtid. The main things in our future that we're focused on De huvudsakliga sakerna vi som fokuserar för i vår framtid, is the kingdom growing into a tree that fills the whole earth. det är Guds rike som växer till ett stort träd som fyller hela jorden. The yeast going through the whole batch of dough. Att den här jästen går igenom hela degen. Or the way that it's in the book of Daniel, Eller som det står i Daniel, the little rock which will turn into a mountain that fills the whole earth. den här lilla stenen som blir som ett stort berg och som fyller hela jorden. These are the signs of the times. Det här är tecknen på tiderna. These are the signs that I look for. Det här är de tecken jag letar efter. It's very different to think this way. Det är väldigt annorlunda att tänka på det här viset. I understand if there's been some challenges tonight, Jag förstår om det har varit en del utmaningar idag. and I threw a lot at you to get started. Jag kastade en massa på er här för att vi skulle starta. I hope that you'll take some time to chat with whatever friend or spouse you came with. Och jag hoppas verkligen att du tar tid med och diskutera det här med den vännen eller den som du är gift med här som du har med dig, vem du kommer. I'm sure there's things they remember that you forgot, Jag är säker på att det var saker som de kommer ihåg som du har glömt. and questions that you can help each other answer. Och frågor som vi kan hjälpa varandra att svara på. But this is the foundation that we will build on tomorrow. Men det här är grunden som vi kommer bygga på imorgon. Amen? Amen. Thank you for paying attention.